Två knockade. Jag red know what the fuck going on. En pushar höger helt. Nära dig James. Vad fan? Nu pumpar du ju. Två. Jag gjorde så att han började dansa brorsan. Han kan sluta. Sniper. Ja, what the fuck, det är en till. Alla. Ey, vi slaktade dem. Jag fick tre kills. Ja, W fan slaktis. Jag fick en. Ammo. Behövs. Jag tre. Är det någon som behöver... oh shit! Från Dusty, tror jag. Ja, jag tror det. James, vart är du? Här. Ett av bromsen. Ja, från jag behöver AR, jag har inte ens ett mag. När han pikar är han död. Oh! Den där snipern är min. Sit down. Nej, jag inte, kommer du ihåg bara en deal? Ja, men du har ju redan en sniper. Ja, men om det är en bättre, då vill jag ha den. Jag inte, är det en bättre sniper, då vill jag ha den. Jag vet inte vad det där är för färg. Om du fucking... Jag vill bara ha medium bullets, alltså. Ja, men det är mina medium bullets. Jag har 24 medium bullets och jag fick 24 medium bullets. Kanske. Jag fick inte ens ett enda av dem. Det är mina medium bullets. Fan. Ja. Fuck. Det är min sniper. Jag behöver mig. Ja ja. Så du gick tillbaka bara för att du trodde att det var medium. Jag droppar. Yay. Jag har ingen shotgun. Ja, vi har inga ammo typ alltså. Fan. Bro, jag har inga resources alls. Ja, fan, 203, fan för jag har varken eller. Se, det är väl här typ? Nej, det är... Jo. Jo, det är, någon det är här, det är här. Ja, ah, någon har varit här, det. Ja, men... Aha, ja, jo, det var den här också. Här, du kan få lite mer bullet. Ja, vänta, det är dropp här. Drop, drop. I want to take other drop. Ja, folk är okay. Någon där, typ. Hur många AR-skott har ni? Vart drog du? 50. Jag sa, vi drar upp till det stora huset på berget. Nej, ingen lyssnade på dig, vi lyssnade på varandra. Ja, jag gick till kullen som var demokrati. Precis bredvid mig. Demokrati. Du bara gör som du vill. Ja, ni följde inte. Ja, men jag trodde du menade kullen som var... Ja, där är någon, northeast. Jag trodde du menade kullen som var precis på där. Alltså, jag var ju på en sida. Och du, jag hörde kulle, så jag gick upp på kullen där och så fortsatte det gå. Vart då northeast? Jag vet inte, han är på andra sidan den här kullen framför oss, northeast. Ja, jag knockar en här. Bra jobbat. Så det kommer antagligen fler. Alltså vi kommer ju inte kunna rädda dig. James, hade du en minigun eller? Vad säger du? Hade du en minigun? Ja. Här, kom och ta lite, får se, smal. Där. Jag har också en minigun. Äkta bramsk. Jag vet, tack så mycket. Nej, det var inte du, det var Alfons. Jag vet, men jag är också bara bramski. Ja, ah, där är folk. Två personer, säger jag. I det blåa huset. Ja, ni hade gärna kunnat få vänta på mig. Du hade kunnat få det efter oss. Knockade han. Vart är andra killen? Jag vet inte. Jag behöver den där shoppen. Han är säkert i huset. Men jag blockade en grön pump mot en blå tactical. Jag har en blå tactical. Oh, här finns smart shields, Jonte. Jag vet, jag har redan tagit. Okej, bra. Jonte, du får ett medkit av mig. Ah, nej, jag har den. Jag håller på att ta. Han är fortfarande i huset. Ja, hör honom. Ja, jag hör honom. Bygga. Fram med shotgun. Ja, han är på baksidan. Han är på taket. Taket. Nej, det är ett annat skåd. Det är ett helt annat skåd. Jag dödade en av deras grabbar. James, vill du ha en minigun? Nej, vänta. Inte nu. Nej, vänta. En död till. Det var ett helt annat skåd, grabbar. Oh, en bra grabbar. Här, jag kan dödade ta... Du? Jag tar, kan ta rocket launcher eftersom du har sniper. Okej. Okay. Det är fan 32 pers kvar. Vi fan är det 32 pers kvar? Jonte, vi vinner den här också. Är det någon som vill ha silent pistol? Nej, jag tar den här. Jag droppar silent pistol och alla. Han jag döda, han dog inte direkt, men det var ingen. Har någon raketer? Nej. Ja, säkert. Nej, det har jag inte. Okej, jag har 10. Hur många AR bullets har ni? 60. 200. 100. Har du 200, Jonte? Kanske.
Kan man få låna? Ja, om du är tillbaka. Vart är du, Bengt? Droppet verkar ju det vara precis så, eller? Det var mer nord... Nordöst. Det nej, det är någonstans droppet. Hallå, vart är droppet? Hur många sniperbullets har ni? 195. Jag har 35. Nej, jag har inga, jag har gett bort alla. Ska vi gå för droppet? Ja. Thank you very much. Okej. Okay. Det där är utanför. Nej, de är alltid innanför zonen. De droppar innanför den senaste zonen som där. Finns. Nej, den är inte. Det finns två där är inte innanför. Nej, det är det jag säger. Det där är inte innanför. Vart är, ah, vart är det andra droppet? Det kommer vara jag precis innanför. Jag tror det är innanför, nog att droppen alltid droppar utanför, vad heter det? Vad fan heter det? Stormen. Det är nej, så. Den här är precis innanför. Eller? Mm, jag ser det. Precis innanför. De nej, droppar alltid innanför zonen. Ja, men jag tänker... Cirka. Ja, den är på träd. Ja, den tog det andra droppet. Håll vänster kant. Det stora, det största trädet här. Ja, den flack. Vilket utav dem är ens droppet? Jag på? Tror att det är det här. Jag vet inte. Vi hugger ner det är den Edvin är på. Edvin är på den. Okej. Okay. Okay. Om det finns en. Hoppas det finns en. Om det finns rocket launcher tar jag. Vad fan. Nej. Fuck. Hehe. Jalla, boys. Vänta, den här är epic. Vänta, ja. Jag trodde de var rare. Yeah, tog vi allting. James, vad är du för sniper? Legendary semi. Det var från de andra. De hade, jag tror att de tog droppet där borta. Oh shit, vi är inte inne. Ska vi sticka tillbaka, eller? Jag tycker att vi kan vara uppe här typ. Men jag vet inte, vart var det andra droppet? Är det någon som vet? Var det, det var någon som tog det, tror jag. Ser du, där nere, 255 är folk. Ja, men de är ju skitlångt bort. Jag tror att de håller på att reviva eftersom de har byggt en sån här kub. Mm, jag tror också. Ja, hallå, Dusty är inte i zon. Vi går ja, där, till... Dusty är också folk som är. Ja, men hallå, skit i dem. Det var här nere droppet var, tror jag. Alltså, rakt ner, 240. Ja, de har byggt lite där. Men hallå, vi stannar uppe på här. Ja, det är där. Vi går längst bort, vet du, västerut på den här kullen, eller vad fan är det? För då är vi klippan. Nästan i mitten utav... Så... Hur många kills har vi alla? 4. 3. 2. Vänta, Edvin, hur många hade du? 3, jag dödade ju 2 där borta när jag var... Vi har 11, tror jag, sammanlagt. Om jag kan matte, men... Det är lite såhär... Ja, vi har 11 stycken tillsammans. Okej, bra, då kan jag lite matte i alla fall. Du kan lite matte. Jesus, vad fan är det? Behöver du bullet? Jag tar gärna allas light bullet. Jag behöver bullet. Alltså, jag menar... Thank you very much. Jag har inte byggt ut alla. Jag ska bygga egen bas. Min bas. Ja, jag har inga light bullets, jag doppade dem förut. Vilken färg har du, James? Lila. Okej, jag är legendary. Kan du droppa light bullets, Alfons? Nej, jag droppar. Det är något coolt. Men vafan. Ska jag rock... Där springer en snubbe, 195. Mellan... Vi kan ju... 285 är det någon som har byggt också, men jag vet inte om de är kvar. 85, va? Nej, det ser tomt ut. Sikta, de har något lila där. Sikta och kolla vad det är. Jag kunde inte se vad det var. Vart då någonstans? 85. 280. Vi har folk där borta, en vid muren, en vid muren. Lisa till en pistol. Väldigt muren. Fuck. Jörgen, vet ni vad jag tycker att vi gör? Väldigt muren. Vi gör så här. Ja, jag taggade en kille borta vid Dusty. Jaha, det är Alfa. Okej, bra jobbat. Och sen tycker jag att vi gör så här. Och sen, gör vi såna här, James. Det här nej, de skjuter mot oss, skjuter mot oss. Vart är det? Ja, det är så klart. Dusty. Ja, de är uppe på Dusty. Ja, jag knockade en. Det var inte ens han jag siktade. Det här är det, alltså ett as, OP-defend. Oh shit. Alltså, jag ser inte de som, vart de skjuter, de som sniper på sig. Nej, jag vet fan. Ingen aning, jag... Kan de vara bakom oss? Nej, jag tror inte. Hallå, de är ju inte i zonen längre. Nej.
Jag tror de är i en utav Dusty. Ja, de måste springa. Ja, det var Alfons som byggde. Nej, det är jag. Ja, där ja, men jag tänkte på ett annat. Ser ni dem där nere nu? De är vid träran. Ja, ni bygger rätt. Ah, boy, jag blev snipad någonstans ifrån. Jag droppade två smal. Ja, tack så mycket. Jag förstår inte vart fan vi blir, vart blir vi snipade ifrån? Jag vet inte. Är det jalla, kom! Tack så mycket, sluta bromska. Jag tror att vi blir snipade från något annat håll. Oh, vi har zonen. Vi har zonen. Ska vi inte bygga ut mer då? Alltså, jag vet inte, alltså. Vänta. Varför gör ni så där? Det där är bäst att svara. Droppen är precis nedanför vår bar. Kolla droppen, vad heter det, sydväst? Ner på marken. Ja, jag ser, det är två stycken där. Ska vi bygga ner oss? Nej, vi stannar här. Oh shit, det är på nordväst va? Ja. Sådär, kolla. Jag vet inte, varför bygger du egen? Nej, de bygger där. Jag ser inte vart där, jag vet inte vart där är. Jaha, där. Akta dig så att du inte blir snipad, Alfons. Akta. Jag håller bara utkik för att se. De är inte där bakom trädet tror jag. Ja, men skjut sönder trädet alltså. Det är 7 pers kvar. Är det ja, då är det bara vi och de två, sen är det en till. Ja, en är här borta på den northeast-sidan av vårt berg. Ja, han är nere. Ah, ja. Här Alfons, kom. Ja, två är på min sida. Två är på min sida av berget, nedanför berget här. På min sida. En nordväst kommer. Nej, vänta. Ja, de bygger upp för mig. En utav dem bygger upp på er bot. Han är i botten. Bra, grabbar. Men då, jag måste ta medkit nu. Kom igen, grabbar, vi har det. Hallå, det är en till här vid mig någonstans. Jag såg du, jag tar den där grenade launcher. Jag är här. Vart är du, Jonte? Jag är på... Eller rocket launcher. Här, ta lite ammo. Kan du se mig igen? Jag ser inte. Ja, en utav bygger sydväst. Vid droppet. De tog droppet. Spraya. Ni som har min. Och sedan spray upp mot våran bas. Ja, jag nog. Jag dödade han, jag tog han. Okej, jag tog han. Sista är här vid mig. Bra. Sista är någon. Är det en kvar? Nej, det är två. Nej, det har någon bandage. Någon bandage. Nej. Jalla, rushar ni grabben. Nej. Kommer inte ihåg, det var någon gång vi gjorde det och så blev vi ägda av. Om vi slänger det här nu. Jonte, du, jag, Sam och Sebbe. Det var en snubbe som dödade oss. Ja, just det. Jag dödade mig själv om vi blir slaktade. Det är någon på den här sidan av berget, på den northeastra sidan, nordöstra sidan av berget någonstans. Northeastra sidan. Ja, nordöstra. Jag har rock, alltså grenade launcher, ska inte jag bara typ peppra? Nej. Vi vet inte exakt vart han är, jag såg han röra sig här borta förut. Jag vet inte, alltså vi kan ju skjuta sönder alla typ stenar och sånt. Är det någon som har AR-skott? Jag bara 100. Nej, jag har 650. Okej, kan du droppa? Jag har 50. Jag har 50, jag behöver. Nej, jag droppar 300. Jag måste också. Jag har 50 bara. Ja, han är där borta vid samma ställe där den andra dog. Vid. Vart? Ja, där. Är det någon som har launchpad? Nej. Jo, jag har. Jag ska trickshotta, titta nu. Are you ready for this league? Han har en sniper. Vart är han? Där! Nej! Yes, ja. Yeah! Hur många kills fick han? Fyra. Fem. Vänta, 5, 4. Fan, 18. Ja, 18 kills. Hej! Bra!